Below gamers och skärtligt välkomna ska ni vara tillbaka till Reddit Bice-serien som Marre tar inspiration ifrån. Han säger att han inte gör det, men det är för uppenbart. Eller är det bara jag? Eller är det bara en coincidence att man gör samma tema en dag efter att jag gjorde tema och sen gör den typen av video sen en vecka senare? Exakt samma video som jag gjorde en dag innan. Nej, men det är bara ett sammanträffande. Marre gjorde i alla fall den här videon som heter Jög Mattimum? Frågetecken, utropstecken, oh my god, sjukaste. Och säger i princip ingenting intressant och försöker att få det att låta som att han inte tog inspiration från Reddit Bice. Men fortfarande har en serie som heter först Reddit Nice och sen Reddit Kaos. Ser vi några likheter? Okej, och sen i den här videon så säger han bara en sak som är lite intressant. Och det är det här. Eller jag säger någonting som är intressant först. Det Marre säger är inte så intressant, men vi kan lyssna ändå. Vi skulle börja det här avsnittet genom att ta lite inspiration från Stamsite själv. Så han erkänner att han tar inspiration från mig? Ja, det gör jag. Du tog inspiration från mig och jag tar inspiration från dig. Skillnaden är att när jag tar inspiration så gör jag det bättre. Så, det vi ska börja med att göra är att kolla på det här. Det här är ett ljud som jag har spelat in som jag vill att ni ska gissa på vad det är för ljud. Så kommer jag använda det i mitt spel som jag aldrig kommer göra. Gissa vad det här är för ljud, skriv i kommentarerna och sen i slutet så kommer jag visa vad det är för ljud, vart det spelades in. Lyssna noga nu för det kan vara svårt att förstå. Det är väldigt, väldigt lågt här, så lyssna riktigt noga. Skriv er en kommentar nu på vad ni tror att det är för ljud som låter där. Och så kommer vi veta i slutet sen. Okej, nu går vi vidare till något helt nytt koncept här som jag tänkte börja med på Reddit Bice. Serien med alla de originella idéerna. Veckans mest kommenterade kommentar. Eller, det är inte veckans mest kommenterade kommentar säkert. Men det är någonting som jag har sett som jag ser hela tiden i mitt flöde när jag läser kommentarerna. Och det är... spela Deltarune Chapter 2. Du borde spana in Deltarune Chapter 2. Kan du spela Deltarune Kapitel 2? Kan du köra Deltarune Chapter 2? Deltarune, Deltarune Chapter 2, Deltarune, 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 Deltarune. Om ni vill att jag ska spela Deltarune Chapter 2, så gilla den här videon oerhört mycket. För då kan jag fundera på att spela Deltarune Chapter 2. Kanske det blir att jag kör en stream eller att jag gör videos på det. Vi får se. Men kommentera och gilla. Okej? Okay? Så kanske kör Deltarune Chapter 2. Men nu hoppar vi rakt in till det med Mace. Vad hade vi för tema den här veckan? Jo, temat var att det skulle göra fanart. Så vi får se om det är någon som gör fanart. Men nu ska vi se. Mattimbum springer så fort han kan. Han springer så snabbt han kan. Haha, kul! Sin hand dit han ska, men han springer så snabbt han kan. Han vet inte vilken tog. Bra edit faktiskt. Mattimus springer så fort han kan. Okej, kul. Varför tänkte inte jag på den editen? Det var faktiskt en väldigt smart edit. Nu ska vi se. Nu börjar det ploppa in fanarts här. Vi har från Jonna Bro Pro som skriver hur jag ritar Mattimus steg för steg. Börja med det viktigaste. Starting with the facial hair. Look at this. It's me. I have a hat on. Kan det vara den här hatten kanske? This cap från Mattimus.se. God Gamer. Good fanart as always, Jonna Bro Pro. I will save that one for later in my fanart folder. Skapa en bank. Sno allas pengar i banken. Bli påkommen av polisen och borgmästaren. Bli påkommen av polisen och borgmästaren. Alltså, det är så dumt. Jag fattar inte. Vad gör sheriff Kanto och vad gör borgmästaren i Kanto SMP? De vill att jag ska vara med i deras casino-business. Och jag har sagt att jag kan ta hand om skitgör, att liksom fiffla lite med pengar och sånt. Men ändå sätter de mig i finkan och ber mig betala böter. Och så får jag liksom förlora en massa pengar på det. Det här är inte bra. Alltså, med Baden, om du inte spelar det här spelet när det kommer ut så blir jag jätteledsen. Det är med båda Peter Parker Man och Miles Morales Man. Det kan ju inte bli bättre. Jag ska spela det, herregud. Det är klart som fan jag ska spela Marvel Spider-Man 2 när det kommer ut. Don't worry. Men jag kommer inte ihåg när det skulle släppas nästa år, tror jag. So I will play it, okay? Meanwhile, in an alternate universe. Som vi har väntat. What is this? Som vi har längtat, men nu är det äntligen här. Kindergarten 2. Hej allsammans, mitt namn är Mattias Martin. Eller vad fan jag heter. Shush. Och skärtligt välkomna ska ni vara till det spel som folk har frågat om mest på min kanal någonsin, tror jag.
Fan, bra edit ändå. Kindergarten 2. Det är, vad synd att ni inte bor i den här alternativa universumet. Ni är fast i det här universumet där jag inte spelar Kindergarten 2 än. Get freaked. Rate my setup. Yes, I have för många kabels. Specs i kommentarerna. All right, okej. Okay. Det här ser intressant ut. Let us see. Okej, okay, ganska clean här. Vi fortsätter vidare. Spelar Horizon Zero Dawn, ser jag. Very, very nice. Cool. Nej, vänta, du kanske inte spelar. Kanske bara screenshot, eller? I don't know. Jag gillar det här. Vad är det här? No. Den har lossnat här, hör du. Du måste sätta upp din LED-grej. Okej, okay, I like it. Det här, varför är kabeln så? Varför är den som en gammal telefonkabel? Hallå? Okej, okay, workspace. Gillar bonsai-trädet. Very nice. Inte mycket att klaga på här. Om vi går baklänges här. Datorn mår bra, ser ut som. Väldigt fin. Står på ett trägolv och inte på en matta. Där gillar vi. Kablarna har du gömt undan. För det viktiga är, alltså, det spelar roll hur det ser ut med kablarna här. Bara man inte ser det när man står eller sitter ner. Och det ser för jävligt ut. Men här, det här ser man inte. So it's good. I like, it's okay. This is fine. I like it. Gillar inte hur du har spaceat skärmarna. Du måste ha en skärm så. Och sen andra skärmen lite snett så. Okej. Okay. Och sen ena skärmen måste vara i mitten. Och andra måste vara lite mer åt sidan. Nu är det liksom, nu sitter du och kollar här istället för att kolla här. Du vill ha så. Men pluspoäng för att du har min kanal uppe. Det gillar jag. Okej, okay, men annars, ja, och sen det var den här bara LED-strippen som har ramlat ner här. Men det är inte mycket att dra av på här. Du får 4,95 av 5. Sätt upp den här LED-strippen så är vi där. Good job, gamer. En liten fanart till Hulten Bulken Smulkman från Asher. Hashtag Hult är cool. Kolla här. Spara den där Hulken Smulken Smulkman. Ta en screenshot här. You can use this fanart, okej? Okay? It's fine. It's, no, it's nice. Så du har God Gamer merch på dig med, tror jag, eller? Ja, det har du. Nice, Mulken. Woo! Vet att Simpsons-temat är över, men spelar roll. Jag kände för det. By the way, det är med på den som Simpsons-karaktär. I like it. Very cool. Är det så här mitt hår? Är det så här min frisyr är? Jag har liksom massa skägg och allting går ihop till liksom hår som står rakt upp här. Och sen så är det bara liksom som ett fönster för mitt ansikte. Maybe. I don't know. Jag måste klippa mig snart. Jag börjar bli långhårig. But Mulvarden, I like this fanart a lot. I'm saving it in my fanart folder. Oh my god! Men det här är ju ingen fanart. Du har ju bara tagit en bild på mig här. Oh, oh. Man blir ju nästan lite lite frisky här. Okej, okay. Jag gillar båda två. Jag kan inte välja. Vilken är snyggast här? Men vi måste ju ta den här med rosa tröja. Den, I like it very much. Very nice fanart. Det här blir fan inte bättre än så här alltså. Jag kunde inte få bilden att vara inte suddig, men jag gjorde en elfinbum för mer än ett år sedan. Och det här är en redraw. Är det så här jag skulle se ut om jag var en alv i Sagan om ringen? Very cool. Tack så mycket, Lightsun. Ja, hur kan jag inte ha sett den här tidigare? It's cool. I'm cool. Woohoo. Wow. I love it. Ja, alltså jag blir alltid så fascinerad över alla fanarts som gör på annorlunda sätt. Har jag stora öron? Eller? But I like it. I like the style. It's cool. Tack så mycket för alla fina fanarts, ni som gör fanarts. Very nice. Kompis, Kanto SMP är så himla dåligt. Du är i trubbel. Kul. Alltså jag känner att jag måste fånga in Lind lite, okej? Okay? Det känns som att visst, det finns några som gör några små brott här och var. Men det är ingen som är lika kaotisk på Kanto och SMP som jag är. Jag måste få in mer personer som är kaotisk som jag. Så att när jag gör något kaotiskt sen, så finns det inte bara mig att skylla på. We are having fanart tema. I remember that I can't draw pink pasta. Alla kan rita. Vissa kan bara göra det lite bättre. Marcus Saloon, Matti. Det här är första gången jag faktiskt ser en sån här meme med det här meme-templatet. Där det passar perfekt. För det är så jag känner. Det där är min inre känsla. Mark my words. Den kommer att brännas ner någon gång. Stamsite on Kanto SMP. Matti Boom joined the game. Yes, lite så. Alltså, det är, jag försöker, alltså det folk verkar ha lite svårt att förstå är att det är RP. Jag har sett några som har kommenterat bara, typ, alltså Kanto SMP är så himla dåligt nu för Matti Mumba går och förstör för alla hela tiden.
Det måste ju hända lite saker, roleplay. Och min roll på Count och SMP är att jag såklart är irriterad på Marre som har tagit mitt och Glutens hem. Så det är klart att jag har liksom något agg mot Marre. Me explaining to my cat how Matimum could go stonks on Kanto SMP. Kan du förklara för mig? För det känns som att jag har minst pengar i hela Kanto SMP. Och då med det sagt så har vi temat för nästa vecka. Jag kommer på att nästa veckas tema ska vara Kanto SMP. Meme about Kanto SMP. Watch the Kanto SMP series and meme about it. Och vill du få färsk meme-material så kolla på mina streams som är på tisdagar och torsdagar mellan klockan 4 till klockan 22. Och på den tiden mellan 19 och 22 så kör vi Kanto SMP live. Det är där som blir videorna av Kanto SMP. Men den här videon är inte slut än, för innan vi avslutar den här videon ska vi också läsa några utav era frågor på Discord. Jag tänker att det kan bli ett återkommande koncept i den här serien. Så kan vi svara på frågor istället för att göra en svara på frågor, frågor och svar video varje vecka. Så här har vi några frågor som vi har fått i hashtag fråga Bumbi. Om man är Twitch subscriber eller YouTube medlem så kan man skriva frågor där. Och vi har till exempel en fråga här från Daggehack som frågar: spelade du mycket som barn? Yes, I did. Mina föräldrar fick säga till mig: nu får du gå ut och leka, för du kan inte sitta här inne och gamea hela dagarna. Men det de inte visste var att jag spelade ganska mycket. Men jag satt också och redigerade massa videos. Learned a new skill. And now I know how to do that. Om du gör en ny Minecraft-säsong, vad kommer den ha för twist? Ja, vilken twist kommer den ha? Jag har inte riktigt bestämt mig än. Och jag har inte riktigt bestämt mig när jag ska börja med den nya säsongen. Jag vill typ vänta tills Minecraft 1.18 släpps, bara för att få ett helt nytt perspektiv på en ny Let's Play säsong. Och sen så måste jag ha ett mål. Jag vet inte om det kommer vara, det lutar mot att det kommer vara att jag ska samla alla block och alla items i Minecraft. Minst ett av varje block och minst ett av varje item. Det skulle kunna vara en grej. Men jag har inte bestämt mig. Det kan bli något annat. Vi får se. Sen så ska vi köra några frågor, eller någon vi får se hur många frågor det blir. Men vi har också ett rum som heter hashtag frågor. För er som inte är Twitch subscribers eller YouTube-medlemmar så kan ni ställa frågor här. Blev du inbjuden till Kanto SMP säsong 1? Frågar Carl. Ja, det blev jag faktiskt. Men jag tackade nej, för jag hade inte tid. Jag hade mycket annat att stå i just då. Och kunde liksom inte dedikera mig till de tiderna som de spelade. För tidigare så körde de på lördagar tror jag, mellan 19 till 22. Jag kunde inte boka upp mig på varenda lördag och köra. Så, men till säsong 2 passade tiderna bättre för mig. Så Diamond Season 2. Kommer du att skaffa ett YouTube-konto där bara du och Gluten slash Hult spelar med varandra och gör videos tillsammans? I don't know. Jag har tänkt på det. Jag känner också att jag måste lägga fokus på min YouTube-kanal. Så att jag vill liksom inte att bara för att jag startar någonting nytt så ska min YouTube-kanal ta en hit. Förstår ni vad jag menar? Och det var de frågorna som jag tänkte ta idag. Tack för alla fina memes, alla fina fanarts som ni har gjort. Till nästa vecka så är det ju Kanto SMP-tema. Och glöm inte detta nu hörni. Att jag skulle ju visa vad det var som gjorde det här ljudet som ni hörde i början. Jo, det var det här. Jag tror det blir bra. Det är ganska bra. Det är faktiskt väldigt bra. Okej, tack för att ni har kollat på den här videon. Det är säkert någonting som jag glömt att säga nu. Just det, följ mig på TikTok. Jag finns där nu. @matimum, very nice. Kan vi nå 100 000 följare? I don't know. Men vi nådde 20 000 följare här om dagen. Så it's going up. Thank you for watching this video. Like and subscribe. And we heard next week on the... Bye bye! Oh, you like my new end card slate, by the way? You can see down that you can follow me on TikTok, and follow me on Instagram, and follow me on Twitter, and all the places, Twitch, and Reddit, and Discord, all the things are there!